Vi ska nu prata om katter. Det är En undersökning som visar, fast den visar det de senaste åren, att tusentals hemlösa katter lider svårt nu. Och... Ja, vi talar ju ofta om sommarkatter, ja. men vinterkatterna har det värre. Åsa Hagelstedt, eller hur? Du är generalsekreterare för djurskyddet. Precis. Ja. Vad händer med dem? När till? Alltså, en katt är ju inte ett, ett rovdjur längre, så att, eh, en vanlig tamkatt... Taxi som jag är, de fryser ihjäl, de svälter ihjäl. Och det finns ju tyvärr väldigt mycket myter om att katter har liksom, nya liv och katter hittar mat ute. Att, att en katt alltid landar på fötterna när den ramlar. Det stämmer inte. Det som händer är att De förfryser sig och kanske inte överlever. Kan mm. det, det är ju hey. också så... Hej! Vilken fin katt. <här> hej på dig! Har du åkt, åkt taxi hit? Eller? Precis. <här> ja Men du, det finns ju katthem. Ja. Men... Nu visar den här undersökningen också att katthemmen säger ju nej till katter för att de är redan överfulla. Precis. Alltså det här är ju försäkringsbolaget Sveland som har gjort den här undersökningen och de har ju ställt frågan till ett 50-tal eller fått svar från ett 50-tal djurhem. Och det de säger är ju just, och det är det vi har sett hela tiden, att det finns väldigt många fler hemlösa katter än vad katthemmen har möjlighet att ta emot och framförallt allt än vad man har möjlighet att placera ut. Och då kan man säga att det viktigaste som man behöver göra det är ju att vi måste liksom, göra något åt problemet. Vi måste se till att katter inte blir hemlösa. Och Då är den viktigaste som insatsen man kan göra det är att besluta om obligatorisk id och registrering på katter. Plus att om man har katter ut att man ska ha dem kastrerade. För att Mm. Vi har inte hemlösa hundar, där måste du ha ID-märkning. Och varför det skulle vara skillnad på katter finns det liksom ingen logik för. Hur hamnar kissarna på gatan då? Ja, antingen kan det ju vara att de är okastrerade och de liksom rymmer iväg. Och, och sen så är det någon som sätter upp en lapp på Konsum på ett ställe och talar om att ja, jag letar efter min svarta katt. Den kanske har klivit in i ett eh, lastutrymme i en lastbil och kan ha, liksom, finns 20 mil därifrån. Där sitter en lapp, vi har hittat en svart katt. Mm. Och det är därför id är så bra. Att då kan man bara skanna av och så kan man ringa upp och säga, du Åsa, vi har hittat din katt här. Mm. Eh, men sen så är det också så att när katterna är okastrerade så föds det en hel del katter utomhus som då blir förvildade från början. Och Då blir det väldigt svårt de, att hantera dem. En sån förvildad katt, då, mm. är den svår att ta in och ta emot i ens hem? Ja, det är svårt. Det går ofta. Inte alltid. En del har liksom blivit förförstörda. Men de allra flesta går. Men man får vara medveten om att när man tar en sån katt min andra katt har inte varit hemlös, men han är omplacerad. Honom tog jag inte med idag, för att han har svårt för nya situationer. Mm. Och Det får man ju vara medveten om, att man gör en fantastisk insats om man tar en sån katt, men man får bara vara beredd på att den kommer inte Oj. sitta och gosa så här från första början. Men tid och tålamod kan inte ja, göra Men fråga. när det väl blir gos, så... Är det så extra <laughs> då, då känner man sig också så fantastiskt ja. utvald, att de faktiskt kommer så jag fram. Bara fråga, taxi har några roliga små extra... Hår. Ja, eller hur? Så här, tumvant, eh, ja. tassar. Ja. Ja, det är väl någon sån där missbildning som har gått vidare, men det är väldigt ha. fint. Ja, du är... Taxi har också Riktigt lagt en liten kabel i, i buren där, ja, känns det som. Mycket, mycket, kompetent, <laughs> mycket kompetent katt är eh, han. Vad, vad blir alternativet då för de här katterna som är lösa? Skjuts de av? då? Ja, en del katter skjuts av av länsstyrelsen som skickar ut och en, och en del blir helt enkelt kvar och, och fryser ihjäl. Eh, så, att, så det är ju verkligen också liksom uppmaningen att så länge vi inte, har en, att vi inte får liksom regler om att man måste identifiera sin katt så varje kattägare gör det. Och ska den gå ute, eh, kastrera din katt. Eh, för att, just, nej, de, de klarar sig inte. Och det är ju ett ansvar man har som kattägare. Att, att id ja, är jätteenkelt. Det är superenkelt. Du sätter ett, ett chip, ett chip i, ja. i nacken på katten. helt enkelt. Kerstin står bakom id också. Bra! Kerstin har ett <laughs> upprop där. Ja. Skulle Kerstin kunna vara lite för, förtjust i Taxi? Här. Ja, det tror jag. En sån stilig päls. Också där, framförallt mm. också. Men som sagt då då känner man då, det, det finns massa katter som söker nya hem. så ja. Känner man att man är liksom beredd att göra det så, så tycker jag absolut att man ska ge det en chans. Och nu eh, då, som är Undersökningen håller också på att starta en sajt som ska vara som lite Tinder för hemlösa katter, som heter Kattis. Som de släpper snabbt. Så då kan man också kunna söka på nätet, och annars så söker man ju rätt på ett katthem ja. som finns i ens närhet. Ja, kan man inte ta en katt själv kan man ju ge lite pengar också till katthem. Absolut, det kan man verkligen göra. Både min organisation och andra som jobbar med hemlösa katter ja. behöver ju ständigt pengar, så det kan vara en bra julklapp. Vad var, extra tår? var är det Tummen där, där ja. På framtassen där. Precis. God jul på dig, Taxi! Mm. Hoppas att det går bra för alla kattkompisar där ute. Att de får komma till rätta. Det hoppas vi verkligen. Mm. Tack, så mycket Åsa, Tack. för att du kom hit. Mm.